Så där, då ska jag beräkna värdet av det här uttrycket 3x plus 4 minus 2x minus 6 om x är lika med 3 före förenkling. Det betyder då att jag tar värdet som jag har för x här som är 3, stoppar in det istället för den okända variabeln och beräknar vad det blir för någonting. Så A, uppgiften har vi här, då skriver jag 3 multiplicerat med x-värdet som är 3, så det blir 3 gånger 3. Adderat med 4, subtraherat med 2, multiplicerat med x-värdet som är 3, subtraherat med 6. Sådär. 3 gånger 3, det är 9, plus 4, minus 2 gånger 3, det är 6, minus 6, sådär. Och vad har vi här då? 9 adderat med 4, det är 13 va? Subtraherat med minus 6, minus 6, det blir minus 12. 13 minus 12, det är 1. Så svaret på A-uppgiften, det är 1. Värdet är 1 på det här uttrycket, när x är lika med 3.